Tja. Jag är inte snickers nu. Ska typ snart. Nej, jag vet inte. Nu ska jag väl... Ja, jag tror jag ska göra någonting kul. Faktiskt. Snart. Och just det, jag ska snacka Skype snart. Så, nu har ni sett mig. Happy. Bra. Och by the way, jag hatar den här saken. Jag har också en sån näsa. Hatar den. Så, hej då.